tittar vi på folkrätten, den del av den internationella rätten som vi kan säga reglerar förhållandet mellan staterna. Jag ställde en fråga där i början, hur kan vi i Sverige exempelvis påverka eller säkerställa att människor i andra länder har det bra och att de andra ländernas företrädare följer sunda regler, kan vi säga, förhållningsregler. Ja, där hittar vi svaren i folkrätten till stora delar. Bland annat då för att det finns någonting som heter internationella brottmål, och här kan vi då kanske tänka att men vad skönt om människor i ett annat land mår dåligt på grund av att de utsätts för krigsförbrytelser eller brott mot mänskligheten eller folkmord, några sådana exempel, så finns det då någon som tar hand om de här ärendena, och det är då internationella brottmålsdomstolen i Haag. FNs regi, FN är supercentral i folkrätten. Det känns ju tryggt och bra att det är så, och det ska vi vara glada över att vi har en internationell brottmålsdomstol och att vi har konventioner som reglerar de här sakerna. Vad som är okej att göra i krig och vad som inte är okej. Etc. Sen har vi också tvister om gränsdragningar. Hör också hit till folkrätten. Och här är det internationella domstolen i Haag. Inte samma som internationella brottmålsdomstolen i Haag. Men också i FNs regi. Och till sist, men absolut inte minst, mänskliga rättigheter. Det här är ju superviktiga saker som man ska tänka mycket på, tycker jag. Hur kan vi säkerställa att de mänskliga rättigheterna efterlevs? Ja, först och främst så ska vi fundera på vad de mänskliga rättigheterna är. Och även här är FN centralt, och FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna är central här. Och ärenden angående detta då handhas av FNs kommitté för mänskliga rättigheter. Så angående då den här frågan jag ställde inledningsvis i den här lektionen om alltså hur vi i Sverige kan känna oss trygga med att människor i andra länder har det, och hur internationell rätt kan påverka levnadsförhållandena för människor i världens olika länder. Så här kommer folkrätten in och försöker lösa delvis den frågeställningen då. Och då är frågan, löser man problemet? Ja, delvis kanske. I princip är det här överstatliga regler för de som har undertecknat de här konventionerna i alla fall. Men i slutändan så är det ju faktiskt så att stater fortfarande är suveräna. Och om man väljer att inte följa då exempelvis en dom från internationella brottmålsdomstolen i Haag. Om vi säger att en diktator. Vi säger att Sverige hade haft, inte varit en demokrati som vi är idag, utan vi var en diktatur, och vi hade en diktator som förtryckte oss och begick diverse brott, kanske brott mot mänskligheten, folkmord, rensade ut bland folkgrupper i Sverige. Ja, och den här diktatorn fälldes vid internationella brottmålsdomstolen i Haag. Det hade ju varit skönt. Men frågan är vem som ska utkräva ansvar, för att man kan inte bara gå in i ett land och hämta ut en diktator och säga nu ska du komma här och sitta i fängelse. Så fungerar det inte. Rättssystemen är fortfarande nationella i grunden. Varje stat är suverän i grunden. Vi kommer en bit på vägen med de här internationella konventionerna. Vi kommer en bit på vägen med att folkrätten faktiskt är uppstyrd på det här sättet som vi tittat på här. Men vi når inte riktigt hela vägen i alla fall. Tyvärr. Problem kvarstår alltså att varje stat är suverän och rättssystemet i grunden faktiskt är nationellt fortfarande.